En och en halv timme tog det istället för 40 minuter den här jävla tågresan. Man fattar ju att gymnasieministern tog bilen fast hon har dragit i sig ett par glas vin. Det är inga konstigheter med det. Det är ju... Där fanns det tid att spara, tänker jag. Det är verkligen en sån härlig... Vi måste snacka om det. Alltså, jag älskar det. Svenskars världsunika attityd till mild rattfylla. Det finns inte i några andra länder. Det finns bara här. Den otroliga hatreaktion som blir när någon åker fast med 0,2 promille. Det är bara i Sverige och det är också varje gång. Och särskilt om du är en offentlig person. Om du åker fast med 0,2 promille och är en offentlig person, du kan lika gärna skjuta snuten också när du ändå håller på. Det är samma. Folk bara, monster! Och jag tycker det är så gulligt varje gång det händer, för att alla vet ju att när man har 0,2 promille, då är man ju inte full. Liksom. Jag säger inte att man ska köra bil med 0,2 promille. Då missförstår ni mig. Man ska ha 0,0 varenda jävla gång man sätter sig bakom ratten. Jag har aldrig kört med 0,2 promille. Jag kommer heller aldrig köra med 0,2 promille. Det enda jag säger är att man kan köra med 0,2 promille. Till och med så här, om man inte kan köra bil med 0,2 promille, då borde man inte få ha körkort. Så borde det vara. Nej, så här borde det vara. På uppkörningen borde det vara. Att först... Ja, men först så är det ett långt allvarligt snack. Du får aldrig vara full i bilen, det är skitfarligt. Men idag måste du blåsa 0,2. Va? Varför då? Varför då? Ja, vi måste kolla så att du kan ratta det här ganska tunga fordonet om du råkar räkna fel någon gång. Liksom. För att det är ju bara det handlar om. Det finns ju ingen av de här Per Garton-alkisarna som någonsin har åkt fast med 0,2. De har ju haft 0,2 sedan de var 7 år gamla. Så de har bara gått stadigt uppåt. Och de har kört bil varje dag. 0,2, det är ju bara vanligt folk som tar ett glas vin på afterworken en gång i månaden. Och så räknar de fel någon gång. Liksom. 0,2, det borde inte ens heta rattonykterhet. Rattoflyt borde bara heta. Borde vara en egen kategori.